Lokalt är det flertal mot utbyggning både i kommunstyret i Alta och i Kautokeino. Som han kände på lukta när han kommer ner till bygda. Lukta fjällfin. Ser du så valda min sportsier? Ser valda min allema? My friend know the host of the nations. Vi gör det här för de generationer som kommer efter oss. För att de ska ha rättigheter. Så som du uppför dig där. Det är därför man blir så lej av det samiska. Du är ju född i Norge, du också. Säg om du också vill vara sam. Det samiska har ingen framtid längre, Ester. Mot det är min färd första lastigt. Då lade du arbeta där. Visst, den dämning jag vill bygga så är det över mitt lik. Man har på den raja. Jag sa att man har sig riftig. Du åts. Vi får ett lätt uppe. Det är det här. Det är alla mina ärna. Det är alla mina ärna mat.